Här är jag tillsammans med Torbjörn Ahlström som är osteolog. Vad gör en osteolog egentligen? En osteolog är en benforskare. Man kan säga att det är en person som forskar på förhistorien, vad som har hänt för länge, länge sedan, men baserar all den forskningen på ben. Ben från människa eller från djur. Vad skötte holmarnas tid en våldsam tid? Ja, från början trodde man ju inte det. Man trodde ju att vara jägarsamlare så levde man i små samhällen. Det fanns gott om resurser och det skulle inte finnas någon anledning till att man hade konflikter. Men på senare tid, inte bara utifrån Skateholm men även andra material från kontinenten, så har man sett mer och mer våld i de här materialen, att de har haft problem. Och ett exempel på det är ett tidigt exempel vi har från Skateholm på en skalpering. Den kan jag visa. Här har vi ett kranium från grav nummer 33 på Skateholm 1. Nu glänser det här lite grann och det beror på att man har försökt konservera det här kraniet. Det är ju riktigt gammalt, i 7000 år, så att man försöker göra det bästa då för att det ska bibehållas. Men man kan se att det är som urgröpningar här och sen fortsätter det här längre bak i nacken. Och där har man en stor del av skallbenet som har ryckts av. Man ser en tydlig kant där. Och man kan säga så här att det här är då ett exempel på att man har ryckt av hårsvålen och fått med den yttersta delen av skelettbenet i samband med det här. Men samtidigt kan man också se att den här skadan har läkt. Man ser en läkningsprocess i det här. Så den här personen har överlevt skadan. Men när man skalperar en person, så vad man ofta vill är ju inte ta livet av den, utan på något sätt markera att den här individen inte lyckades försvara sig själv eller sina fränder. Så därför blir den här personen utstött i sitt samhälle, och den här graven är också den enda graven i Skateholm där personen har begravts på mage, som kan vara ett avståndstagande då från de andra. Vad kan mer ha varit farligt? Jakten kan naturligtvis ha varit farlig om man ger sig kast med stora bytesdjur, som då i fall med Skateholm kanske vildsvin. Tidigare har man ju också haft uroxen som var ett riktigt stort och farligt djur. Men man kan också tänka sig att i samband med att man fiskar, att man åker ut i kanoter och att man kan tippa i och drunkna i vattnet. Det som inte har varit ett problem kanske under den här tiden, i och med att vi har rätt så små befolkningar, det har inte varit så många människor i den här delen av världen, det är att infektioner som annars har tagit livet av väldigt många människor, framförallt kanske på 1700-talet, det var nog inte ett så stort problem i Skateholm under den här tiden, för 7000 år sedan, som det sen blir, som till exempel på 1700-talet, där många inte ens upplever sin första födelsedag därför att de dör som spädbarn. Kan man se på skelettet om personen haft det bra eller dåligt? Ja, man kan se om man växer upp och man har haft tillväxtstörningar, till exempel att man är drabbad av svält. Då kan man se det som linjer i tänder och man kan också se det i benskaften. Men det är lite problematiskt att tolka de här, därför att vad vi ser oftast är en person som varit sjuk under längre tid. Och den personen har ju oftast överlevt också, så det kan ju vara ju sjukare man ser ut, desto friskare har man varit. Och de sjukaste har varit de som ser helt friska ut som skelett. Men där har förmodligen processen gått väldigt fort. Kan man säga på skeletten hur alla skateholmare dog? Nej, det kan man inte. Det här är ett svårbearbetat material på så sätt att det är som gamla ben. Och de här benen lakas ju ut. Det vill säga att den organiska komponenten i benen försvinner. Och då blir benen väldigt bräckliga. De spricker. Så man kan säga så här, vissa typer av skador ser vi väldigt tydligt, och det är framförallt de som har läkt. Men andra färska skador kan vara betydligt svårare att skilja mellan att det är skador eller skador som har uppstått efteråt, efter några tusen år, när skelettet har legat i graven. Kunde man få hjälp om man skadar sig? Man har säkert haft kunskaper om örtmediciner och liknande, men medicin i vår bemärkelse har man ju inte haft. Så det har man nog inte kunnat få hjälp med.